Ja, bra jobbat. Jag vill att ni fokuserar lite mer på kamerorna. Danny, du missar kamera två varje gång. Men vi tar lite paus emellan så ska jag kolla med ljudet och där. Men bra jobbat. Jättebra. Tack. Alltså vad bra, det känns ju för imorgon. Ja, det har gått sjukt bra idag. Alltså. Ja. Men Sally, ska vi ta en kaffe? Ja, absolut. Nej, ja. Lucifer, kan du komma? Ja. Två kaffe. Nej, men jag kan ju hämta. Eller? Det är hans jobb. Okej. Allting ska handla om Danny hela tiden. Jag önskar att Danny får ett förhinder emot. Mogen mango. Fan, det här känns inte bra alltså. Jag får inte sabba det här. Fan, kör på alltså. Du, hej, vad bra du sjunger. Ska du vara med i showen? Ja, precis. Ja, men du, jag har den här vitaminshoten. Det är jättebra för dina stämband. Hallå, här är micken. Ja, skogen då. Ja, tack. Du får se vad du mår Danny. Nej. Nej, för han är inte här. Prova ring honom. Danny, vad har du varit? Vad håller du på med? Nu ska jag på scenen om 10 minuter. Ingen röst. Vadå ingen röst? Det här händer inte. Två personer ska uppträda om 10 minuter. Jag skiter i vilka som står på scenen. Jag kan ställa upp. Lucifer, kan du sjunga? Ja, I'm born to this. Okej, kör. Ni får köra. Sally och Lucifer, välkomna till studion. Nu är det ett år sedan ni slog igenom i Globen och ni har hunnit bli världskända. Hur känns det? Nej, men det känns jättebra. Men om vi tar en kik på framtiden, hur ser planerna ut? Är det någon solokarriär på ingång? Nej, verkligen inte. Jag tycker att vi fungerar bäst som ett team. Och jag trivs jättebra där vi är idag. Så att, och nej, alltså det finns inte på världskartan att vi skulle skiljas åt. Vi funkar så bra ihop.